Okej, nu ska jag alltså köra Vätternrundan 100 km för att påbörja en kort klassiker samtidigt som jag kör en hel klassiker. Ni kan kalla mig gala, men jag är redo. Det går bra idag och det är så njutbart. Så mycket stjärna för ögonen. Och där var jag mål, 100 km, korta Vätternrundan uppklarad. Fy tusan vad bra jag är. Då är det dags för Vansbro korttim. Alltså, det är något helt annat att simma i vågor. Och i sol och i havet. Jobbigare, men så mycket skönare. Alltså kolla det här. Inte fantastiskt. Så himla härligt. Nu är jag klar. Korta massor är klart. Det här korta Lidingöloppet, annars också kallat Rosa Bandet-lopp. Fem kilometer och halva loppet är klart. Jag springer en mil. Fasiken vad nöjd jag är. Lidingöloppet korta är avklarat. Yes. Jag ska alltså göra Vasaåket 30 och avsluta min korta klassiker. Då är det en mil kvar. Så himla gött, jag har kört 17,8 och det går så bra. Om alltså 50 meter är jag klar med min korta klassiker. Då har jag gjort två klassiker på ett år. Hur sjukt är inte det? Jag är så otroligt stolt över mig själv. I mål. Ja! Yes, jag gjorde det. Oh, jag är klar. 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 Woohoo!